Jag har sett massor av shower och ofta har jag tänkt jag kunde gjort det bättre själv. Jag har sett stjärnor som gör ett som rena amatörer, varken roligt eller originellt. Och jag har stenkoll på läget och gör något alldeles eget. Jag vet ju hur en show ska vara. Och ni som betalat, ni förtjänar någonting bra. Här är jag, här är jag, här är jag. Det ska vara originellt, aktuellt, sensuellt, speciellt, proffsigt, dyrt och smart. Energi, fantasi, harmoni och magi, så man sitter kvar. Oh! Massor av rosa, en präktig gala blåsa och dansare med bringan var. Och ni här framför mig vet precis vad ni vill ha. Här är jag, här är jag, här är jag. Snurra runt och dansa runt och flyga runt och flänga runt, för kroppen håller en. Lika ljuv, lika len, sen debuten på scen. Så hemskt länge sen. Hur länge sen? Ja, ett tag sen. Väldigt länge sen. 30 kilo sen. Sen är det kvar bra. Så länge sen. Ursäkta, kära publiken, här ska ingen bli besviken. Se magnifik, se wunderbar. Och ni som har väntat, ni ska få vad ni vill ha. Här är jag, här är jag, här är jag. Här är jag, här är jag, här är jag. Här är jag, här är jag, här är jag. Men nu har vi gett bort, eller? Fantastiskt!